Ja! Hur skönt var inte det här? Jävla skönt. Hej på er, alla brynäsare och alla ni andra. Jag är ute och knallar här i skogarna runt Nyköping. Fantastiskt vinterväder. Så det är en minusgrad och frost. Torrt för hundarna. Perfekt. Men jag tänkte ju snacka om Brynäs idag förstås. Laguppställningen har precis släppts. Exakt samma laguppställning som det var mot Malmö. Ni som följer oss kanske såg att det inte varit något avsnitt från Malmö-matchen. Och vi gjorde faktiskt inga avsnitt. Vi hade med oss lite grejer men vi orkar helt enkelt inte. Men ja, det är så mycket frustration. Alla skriver och laget också. Jag såg den här intervjun med Bäckström här. Det var igår. Den var så tung alltså. Det syns verkligen att Bäckström inte mår riktigt bra. En annan fråga, ni får gärna kommentera här. Vad var det han hade gjort i pannan? Jättestort jack såg det ut som. Jag missade det där helt och hållet. Men jag tänkte i alla fall gå in på alltså min analys. Vad det är som händer. Varför går det inte bättre? Och som vanligt så är det här en personlig analys. Så ingen blir upprörd, jag hoppas. Men om vi börjar då mot Malmö. Så jag tycker att allt görs ju rätt där. Men sen har man några tavlor bakåt och sen så har vi Delja i mål. Jag har passat mig för att såga enskilda spelare men nu tycker jag att gränsen är nådd med Delja. Nu såg jag att han ska vara andra målvakt då, eller han var med i alla fall, så jag hoppas att han inte står. Men vi har försökt, eller Brynäs har försökt. De har tränat med honom, han har fått många chanser men han har inte det där flytet som krävs. Och vad det är, om man går för hårt ut eller vad det är, jag vet inte. Han har ju varit en erkänt bra målvakt men det funkar inte. Jag vet inte om man inte värvar ny målvakt eller om det är att Källgren är så pass nära. Jag vet inte om någon vet där, kommentera här nere. Hur nära är Källgren egentligen? Så den biten funkar ju inte där. Så ja, de ledde med 2-0. Det såg ju hur bra ut som helst. Det var klackarna i tak i hela arenan. Och sen så lyckas de Malmö vrida runt det här 2-2 först och sen det här oturliga målet i slutet där. Men det är så. Vi har varit, jag vet inte om det var 35-15 i skott den här gången. Och likadant då när vi var och tittade mot Bern på tisdagen där. Det var ju också, ja vi spelar ju bra. Och det är väl det som känns ändå skönt att vi spelar bra. Det är inte stort torsk och vi är helt värdelösa. Men vi måste börja ta poäng. Eller Brynäs måste börja ta poäng. Och hur gör man där då? Men så här är min analys. Jag lyssnade på Hockeymorgon här. Det måste vara igår ja. Heino Lindberg var där. Han brukar vara ganska klok. Och han sa ju någonting som jag inte har reflekterat över. Och det är ju det här med att det är så många brynäsare nu. Alltså som verkligen är, de har anknytning till Gävle. De har kommit hem från NHL eller vad de nu har för koppling. Och när det går så här tungt så det här oket blir större att bära just för att du har den personliga kopplingen till klubben. Och det var det han var inne på då om vi tar in den här Witkowski nu. Jag såg att han ska inte spela idag men en kille som inte har någon koppling till klubben, han behöver liksom inte bry sig, ha de här personliga känslorna för klubben och där menar han på att det kan göra det lättare för honom att liksom köra på och nu kör vi bara grabbar. Och det här är jätteintressant. För att vi har ju så många bra som är med jävla koppling. Det tycker man ju är bra såklart. Men kanske att det kan vara till nackdel nu när vi är här. Jag vet inte, men kommentera gärna vad ni tycker här. Det är intressant. Så där ser jag också en grej så här. Och sen så återigen, nu får vi bara... Delja funkar inte i SHL. Det är bara så. Som liksom, vi kan inte vinna skotten så här stort och så skjuter motståndarna 10-15 skott och gör 3-4 mål. Det går inte. Man kan skylla på backar hit och dit men det går inte att ha en sån målvakt. Vi kommer inte komma upp om vi inte gör åtgärder här. Då kommer vi vara här nere. Så enkelt är det. Så jag hoppas idag att Klara står och att han gör en bra match. Och sen så tror ju jag att Brynäs faktiskt vinner idag. Men nu ska jag kolla matchen.
här sitter jag i soffan efter matchen nu. Jag tog på mig en sån här gammal Månsson-tröja. En äkta tröja. Jävligt skitig och sådär. Men får sitta med den här och titta på tv. Vågar inte ha den på match. Så snygg är den inte. Ja, nej men det har varit lite roligt kväll det här. Eller dag. Jag byggde avsnittet vart efter här om man säger. Jag tänkte bara släppa det om vi vann. Och nu gjorde vi det. Ja, det var skitkul. Men idag ser det stabilt ut. Allting ser stabilt ut. Och som jag var inne på förut med Delia och Klara. Klara gör en toppmatch idag och han är mycket stabilare. Och det syns på spelarna också tycker jag att de litar mer på Klara. Såklart. Så ja, många som var bra. Larsson var väldigt bra, Kinnvall bra. Ja, många som chippar in. Jag tycker att Kopacka och Trevigno börjar komma igång. Och Öhlund såklart. De börjar hitta bättre där. Det var några chanser. Han sköt i hjälmen där, Kopacka. Jag tror det kan lossna för dem också. Vi får hoppas det. Men ja, det var ett litet specialavsnitt nu då, med lite TV4-hjälp och så här. Men det får bli så. När man inte orkar åka till Luleå. Men tryck en sån där om ni gillar och kommentera gärna såklart. Så ses vi ju härnäst i Gubbhörnet på tisdag. Är ni medlemmar så kommer det på måndagskvällen redan, det vet ni ju redan. Men ha en trevlig helg så ses vi snart igen. Hej då!